Jag har två kvantiteter här. Kvantitet 1 och kvantitet 2. Vilken kvantitet är större? Okej. Okay. Så det jag gör här är att jag skriver om den här kvantiteten 1 så att jag får den så här i decimalform. Och där är det så att 3x subtraherat med 1 delat med 4. Då kan jag ta varje term här i täljaren och dela med nämnaren. Så 3x delat med 4 minus 1 delat med 4. Och 3 delat med 4 det är ju lika med 0,75 gånger x. Och sen ett minustecken och så sen en fjärdedel. Det är detsamma som 0,25. Och då ser jag att både kvantitet 1 och kvantitet 2 betyder samma sak. Så svarsalternativ C.